Good evening. God kväll. What a great evening today. Vilken fin kväll idag. The reason I was so happy is because I was just seeing you enjoy eating that food that we cooked. Anledningen till att jag är så glad är att jag såg er njuta av den mat som vi hade förberett åt er. We thought it would take 3 or 4 hours, but it happened in an hour and a half. Vi trodde det skulle ta 3-4 timmar att förbereda det, men det gick på 1,5 timmar. The chicken in India are pretty stubborn. Kycklingarna i Indien är väldigt envisa. It's been a great few days here. Det har varit fantastiskt fina dagar här. When I called Pastor Toll, I asked him how was the weather. He said it's 30 degrees centigrade. När jag ringde Pastor Toll så sa han att det är 30 grader varmt. When I stepped out of the plane, jag kom ur planet. It was a different atmosphere altogether. Det var en helt annan atmosfär överhuvudtaget. But I don't think those things really affected us this week. Jag tror inte att de sakerna påverkar oss så mycket den här veckan, eller hur? Nej. The life that we have is warm on the inside. Livet vi har värmer oss på insidan. Every person that came and ate the food said, "Is this spicy?" Varje person som kom för att äta maten sa, är det här kryddstarkt? Said it's full of love. Och jag sa bara, nej, men det är fullt av kärlek. So I have received offers to come and start an Indian restaurant here. Så jag har en vision att komma hit och starta en indisk restaurang. Some have counseled me how I can do it and overshoot my stay here so I can be here legally. Så det har berättat för mig hur jag ska kunna stanna lite längre med mitt visum och klara det på det sättet. Between tonight and leaving from Finland tomorrow, I might just consider that option. Så eftersom vi ska åka till Finland imorgon så får vi se om jag följer med, kanske stanna. This is supposed to be funny. Det här ska vara roligt, så skratta. But we had a great time also in the morning sessions. Vi hade väldigt fin tid här på morgnarna with David. Med David. A lot of renewal of the mind with the teaching and instruction. Det har varit mycket undervisning, instruktion. And I'm amazed and thankful to God for the diverse portions that we have in the body of Christ. Och jag är väldigt glad och tacksam till Gud för de delar som vi har i Kristi kropp. Just want to thank Pastor Toll for being a friend. Jag vill också tacka Pastor Toll för att han är en god vän. And his wife Tina and the body here. Och hans fru Tina och hela församlingen här. In 1 Corinthians chapter 16 and Romans chapter 16. I första Korinthierbrevet 16 och Romarbrevet 16. This is not the message, but there is a commendation by the Apostle Paul to the people in Rome and Corinth. Det här är inte budskapet, men det finns en uppmaning här från aposteln Paulus till församlingarna i Rom och Korint. It would be good to just read those 2 chapters. Och det skulle vara väldigt bra för oss att läsa de kapitlerna. Of Coelho and Priscilla, he says, this couple has risked their lives for me for the sake of the gospel. Aquila och Priscilla, han säger om dem att de har riskerat sina liv för mig. Of the household of Stephanas, he says that these people are addicted to the ministry of the saints. Stefanos hushåll, de är beroende av den här tjänsten som de heliga har. When the ministry first came to India, när vår församling först kom till Indien, the missionary team, missionärsteamet, was at a train station. The train station. De var på tågstationen. The people that were supposed to come and pick them up didn't show up. Och människorna som skulle komma och hämta dem dök aldrig upp. Somebody from my apartment met them and brought them to our building. Någon från mitt hus lägenhet kom och förde dem till våran plats. They came to an apartment below our apartment. De kom till en lägenhet som var precis under vår lägenhet. And we heard some singing and praising God and people speaking. Och vi hörde liksom lovsång och människor som talade och prisade Gud. We went down. Vi gick ner. And then they came up to the house. Sen kom de upp till oss. And that's where the ministry began in India. Det var så som församlingen startade i Indien. It was in 1985 they came to India. Det var i 1985 som de kom till Indien. This year would be my 30th year in the ministry and my wife. Så för mig och min fru så är det här det 30:e året i församlingen. But we are married 20 years. Men vi har varit gifta i 20 år. But we've been together for 30 years in the ministry. Men i församlingen har vi varit tillsammans i 30 år. So you can imagine, we are close to retirement.
We're close to it. retirement. Ja, vi är nära pensionsåldern. As a, in remembrance of that, I'm come to stay with Pastor Todd because he's in this retirement apartment. Så av den anledningen så kommer jag för att komma hit för att stanna på Pastor Todd, för han bor i ett seniorboende. Whenever I leave the apartment alone, there's some older person there. Varje gång vi går ut ur lägenheten så kommer någon äldre person. And we can't make a conversation, so we are stuck in the lift. Så vi kan inte konversera, så ibland fastnar vi i hissen där. And a couple of times we are going up and down. Och ibland så åker vi bara upp och ner där. And it's amazing. Det är jättetroligt. When we get to know the Lord after 30 years, we can end up like that. När vi har känt Herren i 30 år, då kan det gå så. And the beautiful thing about the ministries, people tell us what an amazing job you are doing. Och det som är fantastiskt är att många människor säger vilket fint jobb du gör. When we could be totally confused. Men de skulle egentligen bli väldigt förvirrade. Well, God has a sense of humor in choosing us. Men Gud har ett sinne för humor när han väljer oss. Because He chooses the weak, the foolish, the base and the nothing. Därför han väljer de som är dumma och tröga och ingenting. For His purposes. För hans egna syften. So Paul had friends. Så Paulus hade vänner. They were the ones that served from behind. Det var de som tjänade i bakgrunden. What a couple to have on a team, Priscilla and Coelho. Tänk vilka människor att ha på ett team, Aquila och Priscilla. The word risk their lives means they were willing to put their head on the chopping block. Att riskera sitt liv, det betyder egentligen att de var villiga att lägga sitt huvud på en sån här platta där man avrättar. Stupstock. You know, there used to be a guillotine, a blade up. Det var en sån här giljotin. And you would put your neck. Och du la alltså huvudet där. And you would come down and cut your head off. Och giljotinen föll ner och skar huvudet av. Paul is saying that couple would risk their lives for the sake of the gospel. Paulus säger att de var redo att riskera sina liv för evangeliets skull. The household of Stephanus. Men Stefanos hushåll, they were addicted to the ministry. Det står att de var beroende av församlingen. Sometimes you use the word addicted, you think I'm intoxicated by some kind of alcohol or drug. När vi talar om beroende ibland så tänker vi oss att vi är beroende av alkohol eller droger eller något sådant. That is a life that you and I share in the body of Christ. Men det här är livet som vi delar i Kristi kropp. When we became believers, När vi blev troende, in my house, my dad used to get intimidated. i mitt hus så brukade min far bli skrämd av det här. Because we are intoxicated by a wine that is new. Därför att vi är berusade av ett slags nytt vin. He became very insecure. Han blev väldigt osäker. I hope they're not watching this on. Jag hoppas de inte ser det här på internet. I'll be disowned out of the inheritance. Då blir arvslös. So I'll say that Pastor told me to say this. Så nu kommer jag säga att Pastor Toll sa det till mig, att jag skulle säga det. He couldn't figure out Han kunde inte lista ut how this kind of relationship in the body could be more greater than the natural love that controlled us. Hur det här kärleken som fanns i församlingen kunde vara större än de här naturliga banden som band oss samman. Isn't it amazing? Är det inte otroligt? The natural love will be intimidated by the spiritual fellowship that we have. Att den naturliga kärleken skulle bli skrämd av den gemenskap som vi har. He troubled him to the point of salvation. Det störde honom så mycket att han själv kom till tro. See, what is it that these people have that I can't give my kids? Vad är det som de här människorna har som jag inte har förmått att ge till mina barn? It's not about what he cannot give, it's about what he cannot have apart from the grace of God. Det är inte vad han inte kan ge, utan vad han inte kan ha bortsett från Guds nåd. The third category is a group of people in 1 Corinthians 16. Den tredje kategorin är en grupp som vi hittar i första Korinthierbrevet 16. That have fully supplied what the Apostle Paul was lacking. Det var de som såg till att aposteln Paulus fick allt det som han saknade. And I want to commend you and thank you for being a giving church. Och jag vill verkligen tacka er och uppmuntra er för att ni är en givande församling.
Are you okay? It's okay? Är ni med mig? Because I don't have a theological message to Jag har inget teologiskt talk to budskap you as a där. family. Så jag talar lite så här familjemässigt idag. When I went to Bible school, I saved money for 3 years. När jag var i bibelskolan så hade jag sparat pengar för 3 år. So I bought my ticket Så jag köpte min biljett. in 1989. Det var 1989. And I saved about $1,500. Och jag hade sparat ihop ungefär $1,500. I budgeted the income. Jag hade en budget här för min inkomst. And I thought maybe for 1 or 2 years I'd have enough to just get by. Och jag trodde att kanske 1 eller 2 år så skulle jag ha tillräckligt mycket för att klara mig. But God had another plan. Men Gud hade en annan plan. Between my going to Bible college and the semester beginning, Från det att jag åkte till bibelskolan och terminen började, all my $1,500 was gladly spent. så alla de här $1,500 de rök på en gång. All I was left with is my calculations. Allt jag hade kvar var mina beräkningar. At that time when we went to Bible school, it was different than it is today. Men på den tiden när man gick i bibelskolan, det var lite annorlunda än vad det är idag. The I-20 that they sent you had all the things in order. Det här visumet som man sände till en, hade allting liksom i en viss ordning där. So based on it, you have $350 after all the deductions. Så egentligen då så skulle du ha $1,500 kvar när allt annat hade dragits Come to av. find out, the I-20 was only given so that you could enter the country. Men det här bara gavs ju för att man skulle komma in i landet. That's it. Det var allt. It existed only on paper. Det existerade bara på ett papper. It didn't really exist. Det fanns inte i verkligheten. Pastor Matti made a statement many years ago. Pastor Matti sa en gång för flera år sedan. He said we graduated 3 students in Belarus. Han sa att vi hade 3 stycken elever som gick ut bibelskolan i But the Bible Vitryssland. school doesn't exist. Men han sa skolan existerar egentligen Thought inte. about it. Tänk på det. These guys are graduated, De här personerna har tagit examen. but the Bible school doesn't exist. Men bibelskolan existerar. Now we believe in biblical training. Vi tror på biblisk undervisning och träning. Can you imagine the Apostle Peter trying to get a job? Men kan du tänka dig den här personen försöker att få ett jobb? What they will not reconcile is how come he knows so much, but he doesn't have a certificate. Men vad som de inte förstod var att hur kan han kunna så mycket när han inte har ett bevis på det? There is a tremendous difference between my profile on paper and what is written on the tablets of the human heart. Det finns en otrolig skillnad på det som står på mitt diplom å ena sidan och andra sidan vad som är skrivet i mitt hjärta. In 2 Corinthians chapter 3, I andra Korinthierbrevet kapitel we 3 are asking Paul for a letter of recommendation. så ber de Paulus om ett rekommendationsbrev. He says, you are my letters, Han säger, ni är mina brev. not written with ink, De är inte skrivna med bläck but with the Spirit, utan av anden. not on tablets of stone, Inte på stentavlor but in our hearts. utan i era hjärtan. When I graduated in 92, När jag tog examen 1992, and this is the illustration that I was giving before. och det här är en illustration som jag har använt I någon gång never tidigare. ever since 92, 23 years. I didn't know if I was ever going back to a convention in Baltimore ever. Jag visste inte om jag skulle åka tillbaks till en konferens någonsin i Baltimore. I think in 24 years I only missed 3 conventions. Jag tror under de här sista 24 åren så har jag bara missat 3 olika sådana här konferenser. And I've been here 10 times. Och jag har varit här, jag tror 10 gånger. Because you have supplied what is lacking to the saints. Därför att ni har bidragit med det som de heliga saknar. The next point Nästa punkt. is those people in 1 Corinthians 16 had a refreshing spirit. Det står att de här människorna i första Korinthierbrevet 16 där att de hade en ande av uppmuntran. Jesus Christ said in the Gospel of Luke Jesus säger i Lukas evangeliet 22 22 kapitlet to his disciples, till sina lärjungar. he said, you have been with me in my trials. Han säger, ni har varit med mig i mina prövningar.
yeah, they are going to desert him. Ja, de skulle överge honom. But he said of them, Men han sa om dem, you have been with me in my trials. ni har varit med mig i mina prövningar. You know, I don't take it lightly that we are part of this ministry. Jag tar det inte som någonting, jag tar inte lätt på det att jag är en del av vad jag är. And so when we hear the word of God, we tremble at his word no matter who speaks in Isaiah 66 verse 2. I Jesaja 66 vers 2 står det att vi skakar när vi hör Guds ord oavsett vem det är som delar. In Psalm 51:17, Isaiah 55, I Jesaja 51:17 och Jesaja 55 God desires a broken and a contrite spirit. då säger att han vill ha en bruten och förkrossad ande. The one that inhabits eternity also inhabits our hearts. Den som bor i evigheten bor också i våra hjärtan. So this is the missions night tonight. Så det är missionskväll ikväll. We have an identity crisis here. Vi har lite av en identitetskris här. So you can imagine what it must be living together in the dorm for 2 years. Så ni kan tänka er hur det var när vi bodde i det här studentboendet tillsammans i 2 år. In Matthew chapter 10, I Matteus kapitel 10 verse 16, och vers 16. this verse has often it has impressed me. Det här är en vers som har imponerat på mig. Christ has sent out his disciples in Luke 10 and Matthew 10. Kristus har sänt ut sina lärjungar i Matteus 10 och Lukas 10. He sends 2 by 2, Han sänder dem 2 och 2. and then he sends the 70. Och sen skickar han ut 70 stycken. But in 10:16 he says something unique. Men i kapitel 10 och vers 16 så står det något väldigt unikt. I send you as lambs among wolves. Han säger, jag sänder er som lamm in bland vargar. What a wonderful call, isn't it? Vilken fantastisk kallelse, eller hur? Lambs Lamm among wolves. bland vargar. What do you think would be the condition of a lamb among wolves? Vad tror ni skulle hända med ett lamm om det hamnade bland vargar? Christ said, Kristus sa, my people mitt folk are distressed and distraught. är trötta och nedslagna. They are like sheep without a shepherd. De är som får utan herde. He's looking at his people, Han ser på folket. ravaged by the religious community of that day, De är helt förstörda av den religiösa kommuniteten vid den tiden. without any mercy and compassion. Som inte hade någon som helst medlidande eller barmhärtighet. And he uses words which mean that the predator has attacked a domesticated animal and has left the animal there in that wounded and mutilated condition. Han talar i termer som ett vilddjur som har attackerat ett tamdjur och lämnat det i ett sårat tillstånd. This is what sin has done to the human race. Det är detta som synden har gjort till den mänskliga rasen. It has left us in that condition. Det har lämnat oss i det tillståndet. It has left us vulnerable. Det har lämnat oss väldigt sårbara. And the roaring lion of 1 Peter chapter 5 Och det rytande lejonet i 1 Petrus kapitel 5 loves to prowl around to make sure that he devours this kind of life. älskar att vandra runt och förstöra det här livet som vi har. Is it any wonder Är det konstigt då that Christ would say to us att Kristus säger till oss that I send you as lamb among wolves? att jag sänder er ut som lamm bland vargar? But we are sent out with a difference. Men vi skickas ut med en skillnad. I want to say that statement again. Och jag säger det en gång till. We are sent out with a difference. Men vi sänds ut med en skillnad. We are not sent out Vi skickas inte to ut. lose, wondering whether we are going to lose our lives. Och där vi behöver undra huruvida vi kommer att förlora våra liv. We have been sent out because we have already lost it. Därför att vi sänds ut, därför att vi redan har förlorat våra liv. Say it again. Jag säger det en gång till. We are not sent out Vi skickas inte ut to lose our lives. för att förlora våra liv. We are sent out because we have already lost it. Vi sänds ut därför att vi redan har förlorat det. We have
the full canon of Scripture. Vi har hela skriften med oss. We have been listening today to the plan for the ages. Vi hörde idag om Guds plan genom tiderna. We are more accountable today as people in this generation than any other generation. Vi i denna generation är mer ansvariga än någon annan generation. In the Old Testament they did not have the old canon, we have the whole canon of Scripture. I Gamla testamentet hade man inte hela skriften eller hela kanonen. When I turn over to the book of Revelation, chapter 4 and 5, which is a must-read chapter, När vi slår upp Uppenbarelseboken kapitel 4 och 5 som är ett absolut måste att läsa. and it is very important for me if I were to understand the scope of Matthew 10:16 to look to Revelation 4 and 5 Man also. måste se det här för att kunna förstå hela bilden som vi finner här i Matteus 10:16. Då är det nödvändigt att läsa också Uppenbarelseboken 4 och 5. Because the end result of my life as a lamb among wolves is not going to end there. För slutresultatet när jag är som ett lamm bland vargarna, det kommer inte att sluta där. The world looks at that mismatch, Världen ser på den här röran, and the world cannot comprehend it. men världen kan inte, eller den här konstiga relationen, och de kan inte förstå But det. there is something deeper that is happening in the kingdoms that is not visible by the natural eye. Men det finns något djupare som händer i rikena som inte går att se med det blotta ögat. In the incarnation I Jesu of inkarnation, the Son of God, när han blev Guds, eller när han som Guds son, He came. så kom han. His vulnerability on the earth was the greatest asset he had with his Father. Sårbarheten som han hade på jorden var den största tillgången som han hade hos Fadern. The defenselessness of the Christian is his greatest asset with God. Så försvarslösheten som finns hos en troende är den största tillgången hos Gud. His dependence is a prerequisite for his obedience. Det är så att den här försvarslösheten, eller beroendet är His dependence is necessary for his obedience. så försvarslösheten är nödvändig för hans lydnad. And so Christ came, Så Kristus kom, was seen to be very vulnerable. och han tycktes vara väldigt sårbar. There are times in the Gospels where his disciples kind of thought that he was not exercising his authority in the rightful manner. Det fanns tider då lärjungarna inte tyckte att Jesus utövade sin auktoritet på det sätt som han borde ha gjort. At one stage in Luke 9, they thought they'd all be like Elijah and called on fire from heaven. På en plats i Lukas 9 så ville de att han skulle göra som Elia, att kalla ner eld från himmelen. And he had to say to them, you do not know what spirit you are of. Men han sa till dem, ni vet inte vilken ande ni är av. For the Son of Man did not come to destroy men's lives, but to save it. Men därför att Guds son kom inte för att förstöra människors liv, utan för att rädda dem. So the Son of God, Så Guds son, second person in Trinity, den andra personen i treenigheten, could have exercised his prerogatives, kunde ha all his rights. utövat sina rättigheter. He chose not to, Men han valde att inte göra det. because there was a higher purpose involved in his coming. Därför att det fanns ett högre syfte som var inblandat här när han kom. He could have won every possible debate on earth, Han kunde ha vunnit vilken debatt på jorden som helst. but he chose to be silent many Men times. han valde många gånger att vara tyst. He could have exercised his rights, Han kunde ha utövat sina rättigheter. but he chose to become a victim. Men han blev många gånger ett offer. He was handed over. Han överlämnades Isaiah 53, i Jesaja Psalm 53 22. och i Psaltaren 22. Like a sheep that is silent before its shearer, he was led to the slaughter. Precis som ett får är tyst inför den som klipper det, så leddes han till slaktaret, eller till sin avrättning. Given over Han gavs över. to be crucified on a cross. Han överlämnades till att bli korsfäst. Cross. Korset. The most humiliating kind of execution. Shameful. Den mest förödmjukande sättet att bli avrättad på. Not lethal injection. Det var inte någon sån här giftspruta. Cross. Det var ett kors. Was a scandal. Det var en skandal. Deuteronomy 21, I think 23 says that if anyone hangs there, it's a curse. Det står att det är som en förbannelse.
He didn't choose to go the way. He didn't choose to die with dignity. He died in shame and humiliation. Han dog utblottad och helt förödmjukad. He was buried. It rose again and ascended into heaven. Han blev begravd och han uppstod igen och han steg upp till himlen. Praise the Lord. Prisa Herren. Now he is not that lamb that is led to the shearer. Now he is the resurrected and glorified lamb. Nu är han inte det här lammet som leddes till slakt. Nu är han uppstånden och förhärligad som lamm. Now he is beyond the assault of Satan. Nu är han bortanför Satans räckhåll. If there was any kind of assault that could come over him, it had to be in his incarnation. Om det var någonting som där han skulle kunna kommas åt, så var det tvunget att ske i hans inkarnation. It was manifested in its finality on the cross. Det blev manifesterat i sin slutliga form på korset. Once that body was raised from the dead and it ascended and sat down on the right hand of the Father, Satan has no authority, jurisdiction and control over him anymore. Efter det att hans kropp gick i graven, uppstod igen och steg upp till Fadern, så har Satan inte någon som helst möjlighet eller auktoritet att nå honom. In Hebrews 1:3, I Hebreerbrevet 1:3 8:2 of Hebrews, och också 8:2 i Hebreerbrevet 10:17, 10:17 he is seated at the right hand of the Majesty on high. står det att han sitter på majestätets högra sida i himlen. He is the glorified Lamb. Han är det förhärligade lammet. He has all authority now given to him. Han har all auktoritet nu given till honom. There was a glory, we call it, he had a prior glory with his Father before he came. Han hade en tidigare härlighet med sin fader. He set it aside Han satte det åt sidan so that man could see him as man. så att människan skulle kunna se honom som en He människa. was God in flesh, but he was visible as man. Han var Gud i köttet, men han var synlig som en människa. He has prayed this prayer in John 17:24. John 17:24, he has prayed this prayer. Ja, han bad den här bönen i Johannes 17. That you and I would be where he is and that we would be able to partake of that glory. Att du och jag skulle kunna vara där som han är och att vi skulle vara delaktiga av den här härligheten. His present glory, Hans alltså nuvarande härlighet that he shares with his Father in heaven, som han delar med sin fader i himlen, is the present estate of all those that have placed their faith in him. det är också det stadie som alla de som har trott på honom befinner sig. One of his prayers in John 17 was that we would be there to share that with him. Och en av de böner som han bad i Johannes 17, det var att vi skulle vara där för att kunna dela detta med honom. But that doesn't change our status on the earth as lambs sent among wolves. Men det förändrar inte vårt tillstånd på jorden som lamm som har sänts in bland vargar. That is the key. Det är nyckeln. Jesus Christ sitting before the right hand of the Father in a glorified position. Jesus sitter på Faderns högra sida i en förhärligad ställning. With the title deed of the earth. Och han har äganderätten till jorden. Waiting. Och han väntar His Father sends him down to get his bride. till att Fadern ska skicka honom ner för att få det som är hans. And begin to take authority. Och då kommer han att börja ta auktoritet. Prior to establishing his kingdom on the earth. Precis innan han etablerar riket på jorden. Has been waiting for 2000 years. Han har väntat i 2000 år. So that in Acts chapter 15, Så att i Apostlagärningarna kapitel 15 14, och vers 14 he can take a people for his name's sake. så kan han utvälja ett folk åt sig själv för sitt namns skull. Of which you and I are called into this amazing calling. Och det är denna kallelse som du och jag är en del av. Whether you're in Sweden, Vare sig vi är i Sverige whether you're in India, eller om vi är i Indien. we have a misconception Vi har många gånger vi missförstår det här. that because I live in India, På grund av att jag bor i Indien it is more difficult to serve God there than here. så är det svårare att tjäna Gud där än vad det är här. I will tell you, Jag kan säga er, it's more difficult to serve God here than there. det är svårare att tjäna Gud här än där. Satan, Satan,
primarily does not come to threaten. Satan kommer inte primärt för att hota. He comes to deceive. Han kommer för att förleda. He doesn't come to persecute. Han kommer inte för att förfölja. He comes to persuade. Utan han kommer för att övertyga. We must recognize his strategies. Vi måste inse hans strategi. When we make a decision När vi gör ett beslut to live in the character of the Lamb, att leva i Lammets karaktär, we live in meekness before God. då lever vi i saktmod inför Gud. This meekness Det här saktmodet eller ödmjukheten is very important. är väldigt viktig. Jesus Christ, Jesus Kristus in Luke chapter 11, i Lukas 11 as a stronger man, han är den starkare mannen där. bound a strong man that had taken over a place and had all those goods. Han har nu bundit en stark man som ägde en massa olika saker. I'm closing in a few minutes. Jag avslutar om några minuter. James once says that patience have its perfect work, and I know that the Indian food also has had its perfect work. Jakob skriver att Patience. tålamodet har sitt fullkomliga verk. That's okay. Okej. What was my train of thought? Yes. The stronger man, Den starkare mannen, Jesus Christ, Jesus Kristus, has bound the strong man, han har bundit den starke mannen, the devil. djävulen. There is one amazing feature in those verses of chapter 11 of Luke. I Lukas 11 ser vi några intressanta saker. Du behöver inte slå upp det. It's in verse 22. Men det är vers 22. You can read it. Ni kan läsa It det. says, Det står, when the stronger man took over the strong man, det står att när den starkare mannen tog över den starke mannen. he took away from him his armor in which he trusts. Det står att han tog bort ifrån honom den rustning som han förlitade sig på. Now, if Pastor Toll were to come against me, Om pastor Toll skulle gå emot mig and someone told them, och någon sa till honom, Bryan has something that is in his possession that if he has it, you can never win. Bryan har någonting i sin ägo som om han skulle ta till det så skulle du aldrig kunna vinna. He will try and do research work to find out what it is. Då skulle han naturligtvis försöka att forska i vad detta är. We're always looking when there is a conflict. Vi tittar alltid när det finns en strid. What is the point of vulnerability when it comes to the enemy? Vad har fienden för svag punkt? So we bait the enemy. Så vi lägger ut ett bete. Those of you like fishing, Ni som gillar fiske, imagine if you just go in with that hook without a bait. kan ni tänka att man bara kastar ut kroken utan något bete Be på den? fishing for eternity. Ni kommer att fiska i all evighet. No, it needs a bait. Du behöver ha ett bete. And I was just meditating upon it. I was trying to look at many sources. Jag mediterade över det här och jag tittade på några olika There's källor. one thing that Satan can trust. Om det är någonting som Satan kan förlita sig på, It's my old sin nature. så är det våran gamla syndanatur. We say it again. Låt mig säga det en gång It's till. one thing that Satan can trust. Om det är någonting som Satan kan lita på, Is my old sin så nature. är det den gamla syndanatur. It can be predicted by the devil. Den kan förutses genom Satan. He knows. Han vet. Given the right circumstances and situation, Om den får de rätta omständigheterna, the old sin nature can manifest itself one way or the other. då kommer den gamla syndanaturen att manifestera sig själv på ett eller annat sätt. When Jesus Christ came, När Jesus Kristus kom, his death on the cross hans död på korset, just did not pay for my sins only. han betalade inte bara för mina synder, He judged my nature also. men han dömde också min natur. The strong man Den starke mannen, that is now bound by the stronger man, Christ, som nu är bunden av den starkare mannen, does Kristus, not have the liberty that he once had in terms of approaching me in relationship to my sin nature. har inte samma frihet längre som han en gång hade att kunna närma sig mig och den syndanatur jag har.
Because that has been rendered inoperative in the Greek, it says, through the cross. Därför att i grekiskan står det att den här syndanaturen har blivit tillintetgjord. Imagine if I'm in debt financially. Tänk er att jag står i skuld. I live by myself. Jag lever på egen hand. And I die. Och jag dör. They come to my house. Någon kommer till huset. What are you going to do? Put a dead body in jail? Vad ska du göra? Ska du sätta den döda kroppen i fängelse? That is such an operation of the cross. Det är precis så som korset fungerar. It is the work of grace. Det är nådens verk. That the thing that Satan trusts in Det som Satan förlitar sig på has been completely dealt with by the cross. det har tagits om hand om fullständigt genom korset. So the strong man Så den starke mannen has been bound har blivit bunden by the strong man, av den starkare mannen. Christ. His head has not only been crushed in Calvary, he now does not have access to the things that he once had access to, even though he is there. Det är inte bara hans huvud som har blivit krossat vid Golgata, utan han har inte heller tillgång till det som han en gång hade tillgång till. Now it is not the fear of the roaring lion, it is the meekness of the disposition of the lamb. Det är inte rädslan för det rytande lejonet, utan det är den här ställningen vi har som ett ödmjukt lamm. That is the work of Christ on the cross of Calvary for us. Det är Jesu Kristi verk på Golgata kors för oss. My last point. Min sista poäng. Same chapter. Samma kapitel. Luke 11. Lukas 11. Luke is a physician. Luke är läkare. It's amazing. He knows all the medical terms. Han kan alla de medicinska termerna. If you go to him and say, Dr. Luke, I have a fever. Om du skulle gå till honom och säga, Dr. Luke, jag har en feber. You might tell me you have hepatitis. That's why it's dangerous to go to Dr. Luke. Så skulle han kunna säga att du har gulsot. People are afraid to go to the doctor sometimes because the doctor might tell them the truth of what is really wrong with them. Ibland är folk rädda för att gå till en läkare för att de kanske berättar en sanning som man inte vill höra. If they live in fear. Man lever i fruktan. But Dr. Luke, in Luke 11, in the last three verses 30, I think 33 to 36. Men Dr. Luke säger här i kapitel 11, verserna 33 till 36. I want to call him Dr. Luke because when I go to heaven, he will tell me you didn't address me the right way. Jag kallar honom Dr. Luke för att när jag kommer till himlen så kanske han kommer att huta åt mig och säga att du kallade mig inte vad jag var. You can never know which mansion he's in charge of. Man vet aldrig vilket slott han är. Be kind to these people here. Så det gäller att vara snäll med de här människorna. Especially Peter. Kanske framförallt Petrus. He says, han säger, the lamp of the body is the eye. Kroppens ljus eller lampa är ögat. If the eye be single, the whole body is full of light. Det står att om ögat är enkelriktat så blir hela kroppen full av ljus. But then he uses a term in this passage that is not used in Matthew chapter 6. Then he says, if the whole body is full of light with no part dark. Men om hela kroppen är full av ljus och det inte finns något mörker. I thought about it. Jag tänkte lite på det. The light of the body is the eye. Så kroppens ljus är ögat. If the eye be single. Om ögat är liksom fokuserat rätt. You know, we have two eyes. Vi har två ögon. And it's amazing how it works that you have one object in view. Ni vet hur det fungerar att man ser bara en sak i taget. Sometimes some people have double vision. Ibland har folk dubbelseende. But this is a single vision. Men det här är enkelseende. But he uses a word, it says, with no part dark. Men han säger att om det inte finns någon del som är i mörker. I thought about it. Och då tänkte jag på det här. I say, Lord, I do not always have Jag säger, Herre, jag har inte alltid a single vision in relationship to your eternal purpose. ett enkelseende när det gäller ditt eviga syfte. I would like the entirety of me to be filled with light, but sometimes there is a measure of darkness. Jag skulle vilja ha hela mig fylld med ljus, men ibland är det delar som är i mörker. It is in that realm of darkness Det är i den sfären av mörker that the present session of Christ in heaven comes to my rescue. som Jesu närvaro i himlen kommer till med befrielse.
The advocacy of Christ in heaven. Of Christ in heaven, his presence and det som han gör i himmelen nu. As an intercessor on my behalf. Han är en förebedjare för min räkning. Pleads to the Father. Han ber Fadern. That in that area of my life I have no definition. Att på det området i mitt liv där jag inte har någon definition. Can you please send some resources to Bryan right now? Kan du till Bryan skicka några resurser eller källor? So that he could have some definition. Så att han kan ha någon definition. Of the things that relate to the kingdoms. Om de saker som relaterar till riken. Which by human reasoning he would never be able to understand. Därför att genom det mänskliga förnuftet skulle han aldrig kunna förstå detta. This causes me not to live thinking about the future with uncertainty, but it causes me to live in confidence. Det här får mig att inte leva i osäkerhet inför framtiden utan med tillförsikt before God. Inför Gud. Illustration. En illustration. I use this in Baltimore when I share. Jag använder den här illustrationen när jag predikar i Baltimore. Och jag lovar att jag ska avsluta med den här tanken. Because you're waiting for dessert. För ni väntar på efterrätten. Abraham. Just one of a war with the 5 kings in Genesis chapter 13. I första Mosebok 13 har han vunnit ett krig mot 5 Genesis 14. Och kapitel 14, vers 14. His nephew Lot. Så står det om hans brorson. Where we get the word lottery. Glöm ordet lotteri där. He was taken. Han togs bort. So Abraham is returning. Så Abraham återvänder. From victory. Från seger. Possibly weary of his way. Förmodligen väldigt uttröttad. And Melchizedek in Genesis 14. Och i första Mosebok 14 så möter han Melchizedek. From nowhere appears on the scene. Som helt plötsligt från ingenstans dyker upp. Has a brief encounter with him. Han har ett kort möte med honom. Refreshes him with bread and wine. Han blir uppfriskad genom att han får bröd och vin. Symbolic of the death, burial and resurrection of Christ. Som är symboliskt för Jesu död, begravning och uppståndelse. God is not sending a prophet to Melchizedek to Abraham. Gud sänder inte en profet till Abraham genom God is not sending a lawgiver. Han sänder heller inte någon lagstiftare. God is sending a priest. Han sänder en präst. A priest in the Old Testament is concerned with the infirmities and weaknesses of the one that he represents before God. En präst i Gamla testamentets tider hade omsorg om de svagheter som de hade, som han representerade inför Gud. The bread and wine represent the work that Christ has done through his body and his blood for us. Så brödet och vinet representerar det som Jesus har gjort för oss i sin kropp. He's refreshing Abraham. Han uppmuntrar honom, eller han blir förfriskad. And Abraham is meeting Melchizedek purely on the grounds of grace. Och Abraham möter Melchizedek enbart på nådens grund. Then he blesses Abraham. Sen välsignar han Abraham. I like that. Jag gillar det. That blessing. Den välsignelsen is symbolic of the fact. Är symbolisk av det faktum. That you will receive every possible provision there is from God. Att du kommer att ta emot all tänkbar utrustning som kommer från Gud. For your life. För ditt liv. In relationship to your calling. I relation till din kallelse. As an expression of Abraham's gratitude, as an expression of his gratitude towards what he just received. Som en tacksamhet från Abrahams sida för det han just hade tagit emot. He gives 1/10 of all. Så ger han ett tionde. His giving of 1/10. Hans givande av tiondet. Is not just tithes. Det är inte bara det här själva tiondet. It was given to reveal his absolute perfect dependence on what he had just received through the ministry of Melchizedek. Det visar också att han stod i en absolut beroendeställning till det som han just nu hade tagit emot från Melchizedek. What happens next? Vad händer härnäst? The king of Salem meets Abraham.
kungen i Salem möter Abraham. Abraham has just won a victory. Abraham har just vunnit en seger. And in one sense, he is involuntarily, the king of Sodom is involuntarily obligated to Abraham. So he tries to make a deal. Så kungen i Salem är ofrivilligt skyldig Abraham något, så han kommer och vill föreslå någonting. Abraham does not know that this is going to happen when he returned from victory. Abraham vet inte att detta skulle hända när han återvänder från den här segern. But the coming of Melchizedek to meet Abraham warned Abraham of the possibility of danger that will come later. Men det här som hände var att han fick en varning här för vad som skulle komma senare. When the king of Sodom approached Abraham and said, "We'll make a trade," När kungen i Salem kommer och säger att låt oss komma överens. Abraham said to him, Abraham sa till honom: "I will not take as much as a thread from you, nor a shoelace." Jag vill inte ens ta ett skosnöre från dig. This would not have been possible had Abraham not encountered Melchizedek. Detta hade inte varit möjligt om Abraham inte först hade mött Melchizedek. Why thread? Sometimes it's on a shirt, you pull out the thread and after some time the whole shirt is ruined. Ni vet när man liksom tar en tråd och så börjar man dra i den, så helt plötsligt försvinner hela skjortan. But I thought it was a small thread here. Det var som en liten And you tråd. pull it out Och du börjar att dra i and den. it's a kilometer long. Och sen är den en hel kilometer Keep lång. on pulling. Och du bara fortsätter.